Undersök med din räknare och skriv upp följande värden. Ska vi titta? Det är inte den, men här kommer det. Så. Lg2 Eller log 2 Log 20 Log 200 Log 2000 Okej. Okay. Som du ser, Log 2 så här. Hoppas att du ser. Där, 0,03. Sen 20 blir det 1,3. 200 blir det 2,3. 2000 blir det 3,3. Ser du mönster? Den säger så här. Om jag vet redan log 2. Om jag vet vad det är log 2. Som är cirka 0,3. Titta en gång till. 0,1. 0,1. Vi tar 3. Om jag har 20. Log av 20. det är samma sak att säga Log av 2. plus log. Nej, Den här är log som ni kommer att jobba lite mycket mer. Det är samma sak att säga låg av 2 multiplicerar med 10. Det vill säga, det blir log av 2 plus log av 10. Och log av 10 vet vi redan 1. Så har vi 1,301. Därför att log av 2 är 0,301. Log av 200, det är samma sak, lg. 2 multiplicerar med 100 så vet ni att låg av 100 är 2 och låg av 2 är 0,31 så det blir 2, man adderar lågvärdena. Så låg av 20 000 nu då är det samma sak som log av 2 multiplicerar med 20 000. Ska 3, Då blir det låg av 2000, 20 10 000 är 4. Så 4,301 kan jag förvänta mig. Vi ska titta sen. Och sen låg av 0,2 är lika med log av 2 multiplicerat med 0,1 är lika med låg av 2 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 1. Så har jag eh, 0,301 minus 1. Så har vi negativt 996. 9, 9, 6. Ska vi titta om dessa? Så har vi låg av 20 000. Vi fick 4 kammar, va? Låg av 20 000. Nej. Jag vill inte bort allting. Låg av 20 000. 4 och sen låg av 0,2. Ja. Yeah. Nio, nio. Det fick vi.